das superfinen sanden i linen på Öland. Böda sandstrand. Böda Rivera kallas det för. Ja, riktigt fluffigt att gå i. Den är hel. Lite sand. Vi går bort dit och åker till den här. Passa på medan den är hel. Filma. Ja. Oh. God damn. Jag tror det är en skärm. Ja, det är en skärm. Det var snygg. Skulle du ha köpt paddeläck? Fan vad motorn kommer tigga stryk för att det blir varmt. Ja. Ja, du, det är sandhögar där borta. Oh, nej! Fan! Veckans failure! Klart då. Jag är duktig på att välta. Ja. En fågel. En slash. Nu vet du, vi känner oss. Skalman ska vi nog kalla den där för. Ja, men tack för den, Kenny! Jag själv startar kontrollen här. Oh. Snyggt. Det var snyggt. Och där borta ute är de yoghurt av något slag. Är det från det hälsofil eller vad det kan vara? Jag vet inte om jag hann. Mona är nya Jesus. Hon är ute och går på vatten. Oh. Long wheelie! Ja. Det var tvärstopp. Kolla ditt ena framdäck. Jag tyckte det såg ut som att jag släppt från fälgen kanske. Nej. Okej. Okay. Det håller så jävligt bra temperatur nu. Kyklans. Ja. Jag ska införskaffa. Ja. Jag ska införskaffa mig en sån där jamma. Men du! Mona är ute och spatserar.
Vad ser jag gillar det. Åh, checka vågen så går det. Sa du vågen? Sa du sten? Jag tar en måna på väg. Ja, nu sitter den mjukt där. Ja, okej. Det var gud i sig. Tim, hör du min låt där? Det är väl kardan som skallar. Jag tänkte först, vad är det idiot som går ut i vattnet? Vad har månad? Så tar han vinkar åt mig också. Vad är det för idiot som står på stranden? Fint, du bara så vet att det är väldigt betong här. Jag ska ju hoppa i backen. Tjunk, man fastnar. Vilket snabbare den här gången. Yay, lägg upp. Tim, din bil är lite lägre. Va? Din är lite lägre än Kennys bil. Jo, jag vet. Fan! Värt. Lite för högt. Åh, här var det helt orört. Hej då. Vad fan? Ja. Och min mobil utifall man drullar i. 3, 2, 75. Ett, gå. Jävlar vad låg den är här. Ja. Jag måste nog höja den sen tror jag. Wow. Är det kall? Ska vi bada? Vi badar på det. Jonas skor. Dojor, sandaler. Vad varmt. Jonas!
Du kanske åker i fjol. Och här var det varmt. Allt för att dölja stanken. Oh, oh. Där var det ett par skor. Jag tror jag skulle ta kurvan där. Start. Jag min också. Vill du starta the gassing hero? Det är just en missil. Missade. Vänta, tillbaka då. Och jag vet att man ska höja den. Nu kommer den där hunden att äta upp dina grejer snart. Skit i hundjärn, det är sämre. Oj. Lemiss nummer två. Den var rätt dålig den där. Vad fan, varför gör jag så bra nu? Jävla pigg. Miss igen, vad fan? Missy peace. Tiger. Nu är det bra att hunden är lös. Ja. Nej, det är bra.